Jag får bra snurr på bollen och försöka fånga den på mittpunkten då, så att jag försöker hålla balansen helt enkelt. Kan vi kolla. Så upp en fångaren. Hur känns det att du alltid har ett finger med i Norrköpings spel? Ja, det har jag inte, men det är några år som har gått. Ja, det är ju det, det är ju det. Men nej, det är kul, jätteroligt. Norrköping Dolphins var på konkursens rand för bara 3 år sedan, men har vänt ruin till succé. David Bergström tog över styret av föreningen, skulder betalades, herrlagets budget skalades ner och nu är ekonomin i balans. Herrlaget regerande svenska mästare och i SM-final, precis som damerna. Det finns en harmoni i klubben. Det kan vi inte sticka under stol. Och sen gjorde vi en förflyttning att vi ville gå tillbaka till våra rötter. Det som finns i vår historia är att vi spelar en mer underhållande, snabbare basket. Och det här att du som gammal basketlegendar här i stan driver föreningen vidare, är det viktigt om kontinuiteter? Jag skulle tro det. Man har ett ansikte förknippas med klubben, så det är ingen som behöver fundera på varför jag kommer ut och ska träffa någon, utan det är basket vi pratar. Jag är stolt över vår produkt. Matilda Ålberg vann SM-guld med Luleå i fjol, men valde att flytta söderut till Norrköping som nu hotar just Luleå i finalkampen. Dels har en egen hall här som du kan komma in till när du vill i princip. Har otroligt bra förutsättningar i gymmet att utvecklas där. Sen är ju både damerna och herrarna i final. Vad säger det om föreningen tycker du? Jättemycket. Men det visar på att Norrköping är en växande klubb och på både dam- och herrsida och även på ungdomsnivå börjar det komma. Och så var det där med traditionen. Fadern var störst när det begav sig. Sonen för andan vidare, jagar klubbens 7:e SM-guld på herrsidan och har utsetts till årets stjärnskott i svensk basket. Hur har det varit för dig att handskas med arvet efter pappa? Ja, lite upp och ner. Alltså man har fått den här lite pressen på sig ibland. Men ändå tar man det som inspiration. Liksom. Farsan var en bra spelare, det måste man ge en. Bra skytt, bra scorer. Men man försöker ju att nå den nivån om inte man kan bli bättre. Så, ja. David, tycker du att han är läraktig? Inte från mig, men han har gjort en resa, absolut, genom klubben och i USA. Och med landslag och nu med herrlaget då. Och lyckas vinna guld, det var ju 2 back to back i high school, 2 guld, vann guld med U20 förra sommaren och så vann de ju guld förra året med herrarna och så går vi för ett förhoppningsvis ett nytt mästerskapsguld. Ja, vad betyder det att ha den här traditionen i familjen? Wow. Ja, men det är klart att det är speciellt, absolut. Man blir oerhört stolt, såklart. Men det har ju sina utmaningar också när man ska stå och ansvara som klubbdirektör i klubben och sen så spelar en av sina barn i klubben också. Så att det finns utmaningar i det också, men man gör det bra, har gjort det bra. Utvecklats enormt i år, årets stjärnskott, så att, det är kul. Hur ser du på Norrköpings chanser att ta SM-guld nu då? Nej, men jag tror på oss. Jag tror att inför den här finalserien så var det många som, ingen som trodde på oss. Alla skrev att Norrköping har inte en chans och jag tycker att vi visade i första matchen att vi är ett lag att räkna med. Och det var en känsla som var vi mot världen och det är väl det vi lever på.